Ja, men tjena. Nu tänkte jag och Jocke Österman meta lite sutar och sarv här på ett ställe där du, Jocke har fått ganska bra. Vad är största du har fått här, Jocke? Sutare 2780. Sarv har vi tagit över 1200. Mm. Så att vi har tagit i alla fall en regga här, men i närområdet har vi flera reggar. Ja, det ska bli riktigt spännande. En liten sarv. Ja, en liten sarv. Tjock. Ja, de är jävligt tjocka. Shit. Sitter fast. Fan, vad struligt. Kul att du tog botten helt. Tredje sarven. Inte så stor, men tjock. Tjock som fan. Min sticker. Ja, du har ju någonting som är där. Men vad fan? Det är levande rekar, jag kan lova det. Eller hade du Dalarna majskor? Vanligt. Vanlig majskor. Fan, jag kan ta det. Majsgubben. Nej, det var inte gröna hjärtan. Jag trodde att det skulle vara. Ja, men har inte hört det. Men vad fan är det för fel där ute? Vad fan? Gröna hjärtan. Ah! Då höll jag på att ta måsen där, alltså truten, eller vad heter han? Stenmark. Det har ändå varit en tresutare som har varit upp och rullat, så att det är positivt. Det är ju här i alla fall. Ja. Det var så jävla svårt att dra ner ett flöte. Kolla vad det bubblar där, ser du bubblar? Vad var det där då? Ja. Men vad fan? Kan du förklara det där för mig? Men det är det jag säger. Flötet gjorde... Men du ser! Vad fan, jag tror räkan är levande. Ja, men... Minska ner lite. Nej, men kan ju för fan inte flyta. Grejerna kan ju inte sjunka ner bara för att så är dåligt det inte blir. Det där är bra. Björk, va? Är det de som har kommit in? Det här blir kul det. Det är de jävlar som har kommit, de bara kan åka runt med grejerna i munnen i fan 15 varv liksom, det händer ingenting. Björkna. Det där blir kul då. Där får inte ens, där kommer, de får inte in i jäkla munnen. Liksom. Är det här då? Är det här en fjällmygga eller? Vad är det här för det? Är det här någon sån här slända typ? Nummer 18. Nummer 18. Det är en sån här... Förlåt. Eller där. Oh, där såg du! Mm. Där var en riktig sutare. Mm. Det där. Hör du, vad händer nu? Måste man inte med alls. Du vet, sutarna är ju uppe och rullar alltså. Ja, men vad fan. Men de kanske rullar nu och sen går de ner senare. Jag menar, de kan inte vara i ytan och på botten. Nej. Oh, jävlar, de rullar där ute också. Jag såg den. Vi rullar ju överallt nu. Det är fan 4-5 sutare vi sätter rullar nu. Ja, vi fiskar ju då med majs och räka. En slarv. Lite slarv. Ja, lite kyck. En kyck. Kyckling. Han var kyck. Hörru, lugna, ge fan mitt flöte, gosse. Lite bättre sarv än tidigare. Men det är mycket större fisk på gång. Hoppas på det här. Det kommer. Ja, det sitter. Ja, det där är kittare. Tänk in någon där rösterna.
kom den sutare. Den här är ganska fin. Här kom den sutare. Den är tung som fan. Det här är över två. Den där är rätt trevlig. Den där är trevlig alltså. Den här var kul. Ja, den där är rätt tjock. Den där är ju riktigt fin. Den är jättefin. Du bara, det där är en sutare. Ja, jag tror fan piskar sig. De är så jävligt starka. Det måste vara din jävla tång. Mm, de är så jävligt starka. Vänta, jag gör så här. Kolla, kolla. Kolla vad gul han var under. Vilken cool fläck han hade. Fan vad de pushar när man ser det kommer. De är så jävla ball alltså. På räka. Ja. Oh. Oh. Nu ska vi se. Där är kroken. Ja, den sitter så här. Ja, vi åkte ut och flötmätade för ja, första gången på aslänge. Och så tänkte jag, det kan vara kul att få en sutare. Så lyckades vi få en på 1800. 1800. Mm. Ja. Så det är ju första sutan idag då. Så att nu ska vi se om vi kan lyckas få några fler. Det tror jag. Ja. De här är så jävla fina med fiskarna. Så. Ja, vi har ju sett en hel del som hållit på och rullat här i ja, det har rullat en hel del, utanför vassen och bakom. Och... Det borde komma någon, alltså. Nu kom det faktiskt en. Så att... De här är så vackra alltså. Ja, verkligen. Nu släpper jag fiskar. Ja. Stopp recording. GoPro, stopp recording. Stopp i Gowin. GoPro, stopp i Gowin. GoPro, stopp recording. Ja, klockan är 10:30 och nu börjar det kännas hett. Faktiskt. Vad säger du? Ja, det är alltid så här innan när solen går ner och sen när det börjar bli lugnt. Den jävla blåsten när vi kom där, det jag brukar ju aldrig åka ut tidigare, egentligen. Men nu är det ju mycket roligare, för nu ser man grejerna också bra, liksom. Nu är det någon frasse som håller på det. Lyftnappar. Småsill. Småsill. Nej, men jag har ju sett mycket suter som rullar, så att... Jag tror att det kommer komma några fler. Det tror jag. Det borde kunna komma in lite större sarv också nu så här på skymningen. Ja, de är verkligen kvällsaktiva. Ja, absolut. Så mäskar vi med någon Trapper Gold Series. Jag vet inte fan vad det är inget jag har provat förut. Har du provat? Det där är från Rosdagens Fiske, va? Ja, precis. Ja, precis. Nej, det är ingenting jag har köpt heller förut, men... Så vi blandar det med majs. Ja. Det borde väl vara hänt. Kommer en liten sarv. Vad tog den på? Den tog på räka. Ska vi ta och avnjuta den här alldeles strax? Ja, jag tror inte det är avnjuta. Ja, det tror jag också. Skål på Österman. Ja, skål. Ska du dricka det eller? Ja, den där är fin. Lite bättre sarvarna, men den är inte stor, men... Den där är fan stor, alltså. Det är, i alla fall en fisk som vi börjar liksom och kanske... Nu kanske de lite större, ännu större kommer. Det är ju ändå en 500. Ja, och knappt. Ja, någonstans där kanske. Ja, vad kul. Flötar, kolla, det är flötar. Men vad fan? Oj, den där är fin. Det är dagen. Den där är bra. Ja, kom den till ganska fin sarv här. 500-600 gram i alla fall. Det är fan en björknäve. Jag tror, jo det är. Nu kom den sutare för mig också.
Fan vad kul att du tog på botten. Ja, då kom Andras utanför dagen. Riktigt kul. 1 kilo ungefär. På räkar. På räkar? Ja. Ja. Skötmätet har varit jävligt lugnt. Ett bra tag nu. Men det var inget våldsamt napp alltså. Nej, men han böjde rätt bra på slutet där. I början var det bara så här tippet. Ja. Men sen så sa det bara zopp. Då tog han ju det. Liten. Björkland. Nej, inte hålla på och dansa sådär. Ja, det var riktigt dött på bottenmetet här nu, men nu kom det en liten björkna till slut. Sutare! Österman! Monstersutare! Den här är stor! Monstersutare! Jo, men kolla! Det där är ingen dålig! Den där är 2 kilo. Där är ju över på. Ja, det är den fan. Det måste sluta, det hörde jag. Vad i helvete frågan. Man ser ju, den där är ju på. Den där är fläskig. Den där är fan tjock alltså. 2-2. Men ja, då kom den över 2 då. Mm. Det är monstersutare, hörde jag, tänkte. Ja, nu är det stort som satan, tänkte jag. Ja, riktigt fin. Han var verkligen jävligt fin alltså. Ja. Nej, nu är det väl dags för min pass till hemma. Det är konstigt, du ser ju halva klötet ju. Ja, det var jävligt. Mycket. Jag satt långt in. Det var min pastillen som gjorde det. Ja. Jag vet inte. Jag sitter här. Jag ser inte. En stor! På 2 majskor. Nej, det räcker. Så då. Ja, nu är klockan 04, så vi tänkte packa ihop här. Det har varit ganska dött här på slutet. Gör du det? Nappa bitar. Ja, det är skit. Jag har inget bete kvar där. Du aldrig. Nej, vi packar ihop här. Ja.